So thank you for being here. We couldn't have done this without you. We couldn't have launched Battlefield 5 without you on Friday. So thank you from EA and DICE. Thank you very much. All right, enjoy dinner, guys. Gott folk, välkomna in till en helt ny video här på kanalen. Den här videon kommer handla om Battlefield 5. Ett samarbete med EA och som en EA Game Changer kan jag stolt meddela att jag blev bjuden med bland annat Elliot från Battlefront Update, Figgen och ungefär 120 andra från resten av världen för att testa på det här fantastiska spelet. En vecka innan det släpptes, samla lite material, få en översikt av vad spelet handlar om. Ett otroligt kul event, något helt annat än vad jag varit med på innan. Så att det är roligt. Jag kan nu visa lite material därifrån och även ge er min syn på spelet så att säga. Vad som finns, vad som är bra, vad är dåligt, grafiken, är det värt det? Även idag så har vi en liten tävling. I slutet av videon kommer mer information om den. Där har ni chansen att vinna Battlefield 5-koder som ni sen kan kassera in och spela med mig live på stream den 20. Mer information om det finns längre bort i videon. Så låt oss gå rätt in i the action så att säga va. Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone. Victory meant staying alive. Okay, stop. Grafiken. Jag vet inte om jag behöver säga så mycket om den. Den är sjukt snygg. Ett av de snyggaste spelen jag har sett faktiskt. Man började nästan ta grafiken för givet. Men här så ser man verkligen hur snyggt det är. Jag har ingenting att klaga på här. Jag tror inte ni har det heller. Tål att säga så, det här är ju såklart singleplayer-grafiken, det är ju från prologen i spelet, så att grafiken kommer alltid vara lite snyggare i singleplayer än vad det kommer vara i multiplayer. Men även i multiplayer så är spelet väldigt snyggt, så att grafiken är ju överlag väldigt bra. Hur är ljudet i spelet? Jag låter videon själv här, en liten snutt, berätta om hur explosivt och intensivt det kan vara. Överlag så har alltid DICE haft bra ljud i alla sina spel, alla Battlefield-spel har varit topp. Och det här spelet är inget undantag. Överlag i sådana här spel så är det viktigt att ha både bra grafik, ljud, detalj, spelkänsla och det tillsammans skapar en väldigt intensiv spelupplevelse. Och Battlefield 5, precis som många andra Battlefield, har lyckats väldigt bra med det här, måste jag säga. Och jag kan vara helt ärlig med att säga att det här är nog det spelet som jag har sett som jag känner liknar mest de äldre Battlefield 3:an, 4:an, i form av spelkänslan. Och det tycker jag är väldigt positivt. Detaljrikedomen är ju extrem. Ska vi snacka grafiskt så det är ju grästrån och det är hela paketet. Men ska vi snacka gameplaymässigt så är det... man skjuter av hjälmar. Det är takplattor som flyger och det är rök. Och det är väldigt mycket som ger en helhetsbild av ett väldigt intensivt gameplay. Och det är väldigt bra. Jag gillar det. Eller det skarpt. Låt oss gå in på gameplayet. Som sagt så känns det mer som Battlefield 3 och 4 än Battlefield 1 till exempel. Väldigt, väldigt bra. Vapnena känns annorlunda. Alla vapen har en speciell känsla va? Och det tycker jag är en väldigt viktig del i sådana här spel. Vi har tunga vapen, vi har lätta vapen, vi har snabba vapen, vi har långsamma vapen. Vapen med mycket kulor, vapen med lite kulor. Alla beter sig olika. Man har även implementerat en ny funktion i spelet som gör att man kan bygga fortifications runt vissa flaggor. Vilket gör att stridsfältet blir lite annorlunda. Och detta ger att det kan bli fördel eller nackdel beroende på vilken sida av fortification du står på helt enkelt. Battlefield har alltid handlat om att stridsfältet ser sig annorlunda ut beroende på hur man spelar. Är det väldigt mycket bomber, granater, hela paketet så kommer det se annorlunda ut i slutet av matchen än i början av matchen. Vilket jag tycker är riktigt roligt. Det gör så att varenda runda känns lite mer unikare än en vanlig statisk karta. Och det finns 4 klasser. De klasserna är Assault, Medic, Support och Recon. Assault-klassen har lite mer Assault Rifles. Vi har lite TNT, vi har granatkastare med mera. Medic har SMG-vapen.
snabba, inte för starka, men de är väldigt bra i närstrid. Deras medics största uppgift är ju såklart att resa sina kompisar och ge ut hälsa. Men en support har tunga, tunga vapen. Supportens största roll är även att ge ut ammunition till sina lagkamrater. Recon eller sniper då är, ja, som ni hör, snipervapen. Single rifle, starka rifles med sikte så man kan vara lite på avstånd. Men man kan även späcka de här klasserna. Men jag kommer gå in på det i en annan video för att det är rätt avancerat. Men man kan alltså späcka klasserna så att de har en helt annan funktion än vad de har haft i tidigare spel. Alltså man kan specialisera sig på vissa klasser. Vapnen har även sina specialiseringar så man kan skräddarsy dem till sitt eget gameplay. Men jag kommer ta det i en helt annan video för att det är rätt avancerat. Från launch så finns det 8 kartor. Jag kommer gå igenom dem lite snabbt här nu så ni får en tum om vad som finns. Vi har här som ni ser på gameplayet har vi Devastation som är mer en stadskarta, söndersprängd. Där fokus är runt det stora kapellet. Det är en riktigt intensiv karta, en av de roligaste tycker jag. Det handlar mycket om infanteri gameplay. Men det finns även lite tanks som kan förstöra för en eller yna en, beroende på vilket lag de är på såklart. Det är riktigt kul. Sen har vi även Arras. Jag ska bara ta en stund där. Kan vi ta en stund där då? Ja, det här är en riktig Battlefield-karta. Vi har fordon, vi har infanteri-gameplay, vi har flygplan. Stort stridsfält med flera flaggor. A, B, C, D, E, F. På Conquest. Här är fokus på det du vill göra. Alltså vill du vara infanterist, kör på det. Vill du flyga, kör på det. Vill du köra tank, absolut. Det finns. Inte nog att det är riktigt snyggt så är det väldigt intensivt. Och ger riktiga battlefield-moment som det heter. Som ni precis såg också dessutom. Och nästa karta är då Twisted Steel. Som fokuserar sig mycket runt den här bron. Det finns 2 flaggor, E och B. Mycket action, infanteri, tank, flygplan. Ni såg det i planen som åkte förbi där nyss, rakt över mitt huvud. Vi har även stora fält som gör det lite roligare att snipa. Överlags en bra battlefield-karta. Vi kan se på den här raketen som jag smiskar in här, en V-Rocket. Och det kommer också en annan video på det, just raketer och hur man ska använda det för att gynna slagfältet bäst. Man kan låsa upp lite saker med poängen man får vid skåden, men det är lite för avancerat. Det är bara en grundlig genomgång så att säga. Vi traskar vidare till Hamada som utspelar sig i Afrika. Också en stor karta, mycket tanks, mycket infanteri, mycket snipers, mycket flygplan. Flaggorna är långt ifrån varandra så att det är mycket man kan göra. Det som jag tycker är intressant också, vilket vi kommer att ta upp i en annan video som handlar om vilka spelägare det finns, är just att varje flagga är en egen unik liten bana. Vilket jag tycker är riktigt häftigt. Sen har vi aerodrome, flygplanshangarer, öppna fält, vi har tanks, vi har snipers. Inga flygplan på den här, däremot väldigt mycket action och infanteristrider med en twist av att det kommer in en stor jävla tank och förstör. Eller hjälper när det är som jobbigast. Sen har vi även Norvik, utspelar sig i Norge. Den här kartan fanns med på både alfan och betan så ni vet ungefär vad som gäller här. Infanteristrider, lite flygplan, lite tanks. Just tanksen på den här banan är väldigt svåra att köra tycker jag för att det är väldigt trånga vägar och trånga gångar. Snödriver och sånt där som gör att det inte är så optimalt att vara tankförare. Vilket gör att det inte blir så jobbigt med dem när de väl kommer. Man kan lätt hantera ett pansarfordon som kommer för att förstöra din dag. Och vi fortsätter upp på bergen. Fjäll 652 utspelar sig högt upp över de norska bergen. Där vi tar oss an lite flygplan och infanteristrider. Inga tanks på den här. Gud, det börjar låta som en resebyrå nu när jag pratar om alla de här kortorna. Också en speciell bana. Jag personligen gillar att flyga på den banan. Infanterisidorna var bra också, men jag gillar att bomba så in i helvete. Vi tar oss vidare till Rotterdam. Det fanns även med i betan den här kortan. Mycket fokus på infanterisidor. Det finns även lite tanks om man vill köra det. De är inte så jobbiga heller att ta hand om när de väl kommer. Och när det väl kommer tanks så håller de sig oftast i utkanten. För att det går inte att köra på innanför de här gårdarna och små gatorna som finns överallt. Så att de är inte så jobbiga att hantera.
Och det är ganska jobbig mark att köra på. Vi kan även ta en tanke till Elliot här och hans gardinansikte, som jag kallar det. En av alla skins som finns, som också kommer upp i en senare video. Jag kan inte ta upp allting här, det blir för mycket, det blir för lång video. Det var de kartorna det. Låt oss gå in på den stora frågan som många frågar. Kommer spelet att hålla? Battlefield 1 hade lite bekymmer med att folk tröttnade väldigt snabbt och sen var det trökigt. Men det här kan jag säga, det kommer nog hålla bra mycket längre. De har gjort något speciellt här med allting man kan göra. Alla customizations, alla specializations, hur man kan skräddarsy sina soldater i sina fordon. Och alla spellägen. Jag har kommit upp alla spellägen i en separat video, men vi har Grand Operations, vi har Breakthrough, Conquest, Domination, Frontlines, Team Deathmatch. Och sen har vi även Assignments, små uppdrag inom multiplayer-delen där man kan låsa upp skins med mera. För att hela tiden hålla spelet levande. Jag tycker det är riktigt roligt. Utöver det så är roadmaps som kommer. Mer content kommer de kommande månaderna gratis. Man behöver inte bry sig om det där. De har lärt sig en hel del. DICE och EA under resans gång med Battlefield, och det tycker jag är riktigt, riktigt bra. Vi kommer bland annat få nya War Stories, nya kartor. Mycket som händer, nya spellägen. Rush kommer tillbaka som är väldigt eftertraktat. Och det kommer även Firestorm, Battlefields egna Battle Royale-läge, som jag ser fram emot väldigt mycket. Jag gillar det skarpt. Men! Det måste finnas något fel, eller hur? Ja, det kan finnas buggar. Customization-menyn har bekymmer som jag tycker de kan lösa. Vi har även vissa buggar med att ibland kan man inte spana på sina teammates i flygplan till exempel, som jag vet Figgen blev upprörd över. Customization-menyn kan vara lite knepig att springa runt i. Jag kommer göra en speciell video på det längre fram också, hur ni kan göra det. Utöver det så kan det finnas grafiska buggar. Gubbar som flyger i luften och sånt där, hänger i luften, fastnar i väggar. Jag har själv aldrig fastnat i en vägg, men alltså när man dödar någon så kan de fastna på ett ställe, vilket kan vara lite så här. För min del, jag bryr mig så mycket. Det är, fördelarna väger upp så mycket till de här små buggarna, så att jag bryr mig inte. Jag har inte så mycket mer att säga. Jag spelade den här linjen, jag har spelat nu de senaste dagarna i streamen. Det finns inte mycket som jag kan störa mig på i spelet faktiskt. Jag försöker hitta saker, för jag vill inte bara hypa spelet. Jag vill ge en helt ärlig uppfattning. Men jag kan inte hitta saker som stör mig. Men överlag, ett av de bättre Battlefield-spelen, om inte det bästa Battlefield-spelet. Det tycker jag är jävligt kul. Och jag ser fram emot att spela bra mycket mer av det här. Och nu till tävlingen. Ni kan alltså vinna Battlefield-koder. Jag kommer tävla ut 3 stycken koder som ni kommer ha tillgång till. Och installera spelet. Sen kommer ni få spela med mig. Kommer köra lite squads, lite conquest, lite action. Häng med mig, bär mig, hjälp mig. Den 20 november kommer den streamen att ske. Och Instagram-posten kommer den 15 november. Så håll utkik på min Instagram. Länk finns i beskrivningen. Jag kommer lägga upp en bild där all info finns. Och tävlingsreglerna kommer vara där. Så ni kan joina mig. Och förhoppningsvis hjälpa mig till vinst. Så håll utkik där. Tack för att ni tittar. Glöm inte att tumma upp. Gillar ni det här, prenumerera gärna. Det kommer mer sådana här videos framöver. Jag tycker de är roliga att göra. Och hoppas ni finner dem intressanta att kolla på. Jag är redo för vintern. Hoppas ni är det också. Ta hand om er. Puss och hej.